Det börjar bli lite tjatig, men jag vill berätta ändå igen. Att så här ser ut eran här. Funktion y är lika med kx plus m. Så vi måste leta efter k. Vi måste leta efter m. Eran uppgifter är här. Men det spelar ingen roll egentligen. Okej, vi tittar på m då. M betyder att det y-axeln träffar linjen, eller tvärtom, linjen träffar y-axeln, så här är vi 1, 2, 3, det måste vara positiv 3. Och k, vi måste gå ett steg till höger, så ett steg till höger. Och vi måste träffa linjen, och det går 2 steg neråt, så det måste vara negativ 2. Så har vi y är lika med negativ 2x plus 3. Klart är det.